Tack för att du kom hit. Tack själv. Du, vi börjar lite enkelt. När fyller du år? Jag fyller år 30 juni. 30 juni, vilket år? 2002. Hemstad? Västerås. Familj? Mamma, pappa och mina två lillebröder. Skola och utbildning? Jag har gått hockeygym uppe i Luleå. Mm. Med inriktning ekonomiprogrammet då. Mm. Så det var senast jag pluggade. Mm. Det är den utbildningen jag har. Mm. Hur var det skolan? Skolan var väl inte någon favorit så. Nej. Men, du var hockeyn som var roligast. Exakt. Ja. Men jag klarade skolan. Ja. Så det är jag väldigt glad för. Ja, men det är skönt. Ja. Det är bra. Hur gammal var du första gången på ett par skridskor? Då var jag nog 6 år tror jag. När ja. Pappa tog med mig på allmänhetsåkning. Ja. Tyckte väl inte att det var svinkul. Nej. I början. Men man lärde sig. Mm. Och då brukar det vara det. När man inser att man lärt sig för att känna att gud, är det så här det känns. Då brukar det bli roligare. Precis. Vad har du idrottat förutom hockey då? Spelar lite fotboll. Någon innebandyträning sådär. Mm. Men la väl av med fotbollen ganska tidigt. Så det har väl varit hockey sedan jag var en 11-12 mm. kanske. Mm. Så. Mm. När var du kände såhär, det här vill jag göra, det är hockey som är... Ja, men det var nog när jag var 11-12 där någonstans. Ja. Att jag kände att fotbollen var ingen talang på så. Nej. Det var hockey som var roligare. Och där var jag bättre också, så att ja. Det känns ganska självklart. Ja, jag förstår. Har du någon hobby förutom hockeyn då? Vad gör du på fritiden? På fritiden, så här vinterår så blir det mycket kolla sport. Många olika sporter, fotboll, hockey, golf, Formel 1. Mm. På sommaren spelar jag mycket golf. Ja, du gör det. Vad är du handikapp? 18. Börjar för 2 somrar sen. Så. Snyggt, ja, men det är bra jobbat. Ja. Spelar du på Visby GK då eller? Nej, eller har du inte varit chansen? Jag flyttar hit inför i år så att det är mest för att spela i Västerås. Sen har jag faktiskt testat banan här. Och ja, du har gjort det. Den var fin. Ja, ja den är bra. Ja. Du, tränare som betytt mest i din karriär? Jag skulle nog säga spelarutvecklaren vi hade uppe i Luleå när jag gick på gymnasiet där. Han heter Robin Jonsson. Mm. Han har hjälpt mig mycket med både på och utanför isen. Ja. Hur man ska vara. Så han har betytt mycket. Mm. Vem hade du som idol när du var pojklagsspelare? Till en början var det nog Niklas Lidström, så länge han spelade. Mm. Jag var ju ganska ung då när han spelade. Men när han la av så var det mycket Viktor Hedman faktiskt. Mm. Så han är en stor förebild också. Mm. Har du någon nu? Det är väl Viktor Hedman. Ja, det är Viktor Hedman. Spelar han spelar fortfarande. Ja, okay. Precis. Mm. Bästa hockeyminne? Tyvärr så har man inte vunnit någonting i karriären. Så jag måste säga när jag fick göra SHL-debut. Ja. Det var sjukt mäktigt. Ja, men tänkte säga det, för jag har läst lite om dig innan och såg att du och även hört med junior något landslaget där. Ja. Ja. Ja, det var också en stor dröm. Ja. Väldigt så här att få dra på sig den dressen. Ja, det förstår jag. Så det var coolt. Jajamän. Värsta hockeyminne då? Eller sämsta eller jobbigast eller? Det var nog i fjol, mitt sista J20 år. När vi åkte ut i kvartsfinal mot Örebro. Ja. Det var ganska tungt. För man ändå spela juniorhockey så pass länge och bara känna att allting tar slut så snabbt. Det var tungt. Ja, det förstår jag. Så. Hur ser en perfekt matchuppladdning ut för dig? Har väl inga rutiner så. Tar väl mest dag för dag. Mm. Försöker göra mig så mentalt förberedd som möjligt. Mm. Du har inget så att tixa, och det här måste jag göra innan match? Nej, nej, egentligen inte. Jag brukar ta någon promenad med Elias i laget. Mm. Det är väl typ det. Mm. Mm. Ja. Vad gör du en ledig dag? Nu under hockeysäsongen så skulle jag säga att man ligger mest hemma och kollar sport typ. Mm. Någon serie kanske. Mm. Bara slappnar av och försöker vila liksom, skulle jag säga. Hur är du i omklädningsrummet? Eller vem är du? Jag är väl inte clownen, skulle jag säga. Nej. Jag är väl den tysta kanske. Mm. Bra lyssnare, skulle jag säga. Mm. Så. Har du något smeknamn av lagkompisarna? Ramen har det blivit. Det är det som har blivit. Ja. Här? Ja. Ja. Vem eller vilka umgås du med? Vad brukar ni göra?
de jag umgås med här är väl Elias och Oskar Sorner och Leo Landor. Kollar lite sport. Följer ni fotbolls-VM? Precis. Ja, ni gör det. Låg och kollade igår. Ja. Du, vad gör du om 5 år tror du? Oh, den är svår. Förhoppningsvis kan man leva på ishockeyn fullt ut. Det är väl en dröm. Mm. Så förhoppningsvis det. Mm. Hur känns det att du kommer till Visby Roma? Det känns bra. Tycker vi har en bra grupp i år och tror att vi kan gå långt. Spelet har väl varit upp och ner hittills, men vi har ändå tagit poängen. Men jag tror att det kan bli bra om vi får till spelet fullt ut. Ser du några svagheter i ditt spel och vad du kan förbättra? Skulle jag väl säga att vara lite mer tuff. Jag är ganska lugn och mjuk person så utanför, men att kanske på isen börja tända till mer och liksom spela lite tuffare i mitt spel. Ja. Har du något tips till unga spelare? Våga spela ut. Ha kul framförallt skulle jag säga. Misstag betyder inte så mycket egentligen. Nej. Det handlar om att våga. Det är då man utvecklas. Precis. Tror jag. Vet du vem som fick till bästa novembermustaschen? Skulle säga Oskar Sorner. Oskar Sorner, ja. Yes. Hur gick det överlag för dem, tycker du? För er med november? Jag tyckte det gick bra faktiskt. Gjorde det? Ja. Jag är väl inte den bästa skäggväxten kanske. Nej, men som ung kanske det tar lite tid innan den. Precis, ja. Men de flesta tyckte det gjorde bra. Ja, kul. Du, hur gick det för dig i testerna? Har du blivit starkare? Ja, men det har jag. Tycker jag sommarfysen gick bra. Känner mig förberedd när jag kom hit, så testerna tyckte jag gick bra. Härligt. Topp 5 spelare i Hockeyettan i år? Den är svår. I hela Hockeyettan då? Ja. Skulle jag säga Filip Lindblad, vår målvakt. Det är svårt med de andra lagen. Ja, jag förstår det. Man har inte varit i ligan så länge. Nej, har du någon till? Johan Pettersson i Kalix. Jag var utlånad till Kalix för ett par säsonger sedan och fick se han spela och tyckte han var riktigt duktig. Ja. Om vi tar topp 5 lagen i Hockeyettan i år då? Hela Hockeyettan? Jag måste ju säga Visby. Ja. Har ganska dålig koll om jag ska vara ärlig. Men Nybro kanske, mötte vi för säsongen. Kalmar tyckte jag var bra. Jag tror Hudiksvall har ett bra lag i år. Och får säga Boden då kanske. Ja. Vad tror man om Väsby då? Jag tänker i den här serien så har väl de inte förlorat en enda match vad jag vet. Nej, de är bra faktiskt. Är de tuffa att möta? Ja, men det tycker jag. De är konsekventa i sitt spel och har även spets framåt, så att de kan också bli farliga. Du, vilka är era styrkor som lag då? Jag skulle säga att vi har mycket spets. Bra spets framåt, men även solida backar bakåt. Så jag tycker att vi är ett ganska bra allround-lag. Yeah. Det gäller bara att vi får fram spelsystemet så att det sitter fullt ut och att vi är konsekventa i matcherna. Då tror jag att det kommer bli riktigt bra. Precis, det är ganska många unga, ganska många nya. Det gäller att hitta kombinationen att kunna funka ihop. Precis. Med de kvaliteter som finns. Du, vad tror du om fredagsmatch då? Jag tror att det blir vinst. Ja. Självklart. Det är en tuff match. Huddinge har vi torskat mot tidigare. Så vi har en revansch att ta. De har mycket att spela för. Vi är ju redan klara. Men vi har en revansch att ta. Så att, Är det inte så här också? Huddinge, är inte det ett... Det är ganska nära, vad heter det? Ett derby. Derby, precis. Lite. Att det blir lite att man taggar till just på grund av det också. Jo, precis. Det har man fått höra när man kommer hit. Att Huddinge brukar alltid vara tuffa matcher. Så. Ja. Kul. Du, nu kommer lite roligare frågor här. Vem i laget skulle du inte låta köra din bil? Albin Svedin. Varför då? Han har ingen konsekvens, tänker jag. Han har inte det? Nej. Senaste bok du läst? Oj. Jag läser inte så mycket. Du läser inte så mycket? Nej, vi hoppar den. Om du fick välja en valfri levande person att äta middag med, vem skulle det bli och varför? Skulle jag säga Michael Jordan kanske. Ja. Det hade varit sjukt mäktigt. Ja. Jag har ett litet skointresse och
tyckte även han, det man har sett, jag levde ju inte när han spelade. Nej. Men det man har sett av han verkar ju vara helt sjukt. Ja, så att verkligen. Det var det mäktigt. Verkligen. Favoritresemål? Skulle säga kanske Maldiverna. Ja, så har varit. Nej. Nej. Favoritserie, har du Breaking Bad. Ja. Och så kommer lite frågor från fansen då, eller de som har fått komma in och undrat lite saker. Och då undrar Hugo, har du träffat någon i NHL? Det har jag. I somras var jag på is med Jesper Wallstedt och Pontus Holmberg. Pontus Holmberg är i Toronto just nu. Mm. Så han har träffat. Och du fick spela lite med dem eller? Ja, träna lite. Träna lite, ja. Hur kändes det? Det var kul. Ja, men det tror jag det. Båda två så. Lärde man sig något eller fick man något knep eller? Ja, men Pontus är ju grymt skicklig. Ja. Så ja, lärde så mycket man. Ja. Sen undrar, jag fick inte namnet på den här personen. Men han undrar om du är bra på Forre, vilket jag tror är Fortnite. Yes. Ja. Spelar du Fortnite? Nej, nej, det var ett tag sedan. Det var ett tag sedan. Något år sedan så, ja. Men det var väl helt okej skulle jag säga. Ja. Och vad gillar du att göra på fritiden? Du sa väl den lite tidigare kanske? Ja, precis. Det är golf på somrarna. Mm. Sen blir det mycket kolla sport på vintern. Mm. John undrar vad du tycker om Erik Winberg och Filip, målvakten. Tycker vi bra om dem. Ja. Både på och utanför isen. Ja. Två duktiga spelare. Ja. Hur är deras kvalitet som spelare då? Erik är ju väldigt snabb. Bryter mönster. Mm. Så väldigt nyttig i vårt anfallsspel. Filip är ju kanske seriens bästa målvakt enligt mig. Så han är grymt duktig. Mm. Sen har vi sista frågan av dem då. Undrar Abbe, hur känns det att ha bäst stuk i Hockeyettan? Vi kanske måste förklara lite. Stuk, det är ju då stil. Ja, ja. Precis. Jag vet inte om det stämmer, men ja, det känns väl bra. Ja, jag förstår. Yes. Abbe tycker ju uppenbarligen det. Exakt. Mm. Ja. Sen har vi sista då, tänkte att ta 10 snabba. Så det går relativt snabbt bara. Din sista måltid i livet, vad äter du då? Pizza. Vem i laget klär sig bäst? Oskar Sonen. Vem tycker du är lagets lustigkurre? Leo Landor. Vem i laget kastar du in i köket för att laga middag till dig? Oskar Leon. Vem i laget skulle du ta med till en öde ö? Albin Sedin. Livsmotto? Lever nuet. Förebild i livet. Viktor Hedman. Om du måste välja en i laget som pappa, vem väljer du? Palm. Katt eller hund? Hund. Favoritpizza? Kebabpizza. Och sista, bästa raggningsrepliken? Den är svår. Tjena kexet, står här och smuggar. Ja, det är bra. Super. Tusen tack Lukas, verkligen. Jättesnällt att du kom och lycka till imorgon. Yes, tack.